problem. Det är bara ett par sekunder kvar. Då vill jag önska er alla hjärtligt välkomna till vår flygmarknad. Nu är rusningen igång, stackars åka. Nu kommer de snart. Det är Petri som jag hälsar på. Vad kul. Tittar ju på den här femton och inte vi har. Och då står vi på med själva djuret och